Gud har en sån underbar plan när han frälser oss. Så är det också så att det är inte för att liksom vi bara som individuellt ska ta emot hans frälsning. Utan han har också en plan och ett sammanhang. Och det är så tydligt när man läser Apostlagärningarna exempelvis i det andra kapitlet. Så när Petrus predikar där så säger han, låt frälsa er ifrån detta vrånga släkte, står det i 1917 års översättning. Men det var liksom inte bara att man skulle vända sig bort ifrån någonting och ett gammalt liv och kanske till och med vänner som inte ville följa med på den väg som man hade valt. In i ett vakuum eller i någon slags privat religiös upplevelse där man liksom är för sig själv på något vis isolerad. Utan Gud har ett sammanhang, och det är det jag tycker är så fantastiskt. För när den här uppgörelsen sker, Petrus hade predikat att omvänd er och låt döpa er och så ska ni som gåva få den heliga ande. När de hade gjort det, och när de då tar det här steget, så ser vi att det fysiska liksom manifestationen utav att man hade omvänt sig, det var att man kom in i en fantastisk gemenskap. Och det står det, alltså den här gemenskapen, den beskrivs med sådana fantastiska, och det sa, de blev ett hjärta och en själ. Alltså det där låter ju så otroligt fint, och det var det verkligen, för det visade sig i deras sätt att leva ut det nya livet. Genom att man delade med varandra. Det fanns liksom ingen nöd, ingen ekonomisk misär eller någonting sånt i gemenskapen. Utan man hade sån omsorg om varandra. Och jag bara känner det där att jag tror det är så viktigt att vi verkligen kommer vidare i det som är Guds plan. Om vi har tagit några steg så behöver vi komma ytterligare på den vägen. Och just detta med omsorgen och kärleken och gemenskapen och kompletteringen. Och det är också det som står om i första Korinthierbrevet 15 kapitel. Där det räknas upp om de här andliga nådegåvorna. Så står det uppräknat då ett antal olika gåvor. Och så står det att Gud ger åt var och en någon särskild gåva. En har inte allt. Men det blir en helhet. Liksom när församlingen finns där. Där finns de olika gåvorna representerade i de olika lemmarna i kroppen. Så finns de olika tjänsterna. Och så blir det den här mångfalden, den här gudomliga mångfalden som det står om. Och jag vill läsa en vers som just handlar om det, och den finns i Efeserbrevet i det tredje kapitlet. Efeserbrevet 3 i Nya testamentet, tredje kapitlet, och ifrån den i den 10:e versen så står det så här. Nu skulle Guds vishet i sin väldiga mångfald göras känd genom församlingen för härskarna och makterna i den himmelska världen. Alltså, Gud vill här inför liksom den hela andevärlden, så ställer Gud fram församlingen. Dig och mig. Han visar upp oss inför andevärlden. Och så liksom gör han känt liksom sin egen vishet. Genom dig och mig. Alltså när jag läser den här versen så tycker jag det är svindlande. Alltså hur är det möjligt? Vi svaga, mänskliga, kraka. Gud ställer fram oss inför hela andevärlden för att bevisa sin egen vishet.
genom det som han då har gjort i våra liv, det han har lagt ner och det han liksom, de gåvor som han har gett. Halleluja! Och så får vi vara med på det sättet och demonstrera Guds vishet. Sträck på dig. Ja, men liksom, det är fantastiskt att Gud vill använda oss på det sättet. Både inför då hela andevärlden, både inför de goda änglarna och de onda andarna, och framförallt inför alla människor, så får vi som Guds folk vara en demonstration av Gud själv. Inför hela världen så får vi demonstrera Jesus. Genom att vi inte bara liksom har en slags troslära, en religion. Eller vi liksom hittat en vishetslärare som har en massa goda ord och så vidare. Utan vi har fått ett nytt liv. Vi är födda på nytt. Vi har fått den helige ande. Och det är det som gör att vi kan demonstrera vem Gud är. Och Paulus, han säger när han talar om sin egen tjänst. Så skriver han till kolosserna. Det är bara bläddra framåt från Efesierbrevet. Så kommer snart kolosserna där. Och då ifrån det första kapitlet. Så står det i den 28:e versen. Honom, alltså Kristus, predikar vi genom att förmana varje människa och undervisa varje människa med all vishet. För att föra fram varje människa som fullkomlig i Kristus. För det målet arbetar och kämpar jag i hans kraft som verkar i mäktigt i mig. Och i versen innan, den 27:e versen, så står det: för Gud ville visa dem vilken rik härlighet denna hemlighet är bland hedningarna. Kristus i er, härlighetens hopp. Alltså det finns en härlighet som uppenbaras bland hedningarna. Och det är det att Kristus är i oss. Det är vi som på det här sättet får liksom demonstrera Gud. Vi får demonstrera Jesus genom våra liv. Och samtidigt som man tänker på vilken enorm nåd det här är. Att Gud vill använda oss på det här sättet. Så känner man också vilket ansvar det är också. Att vi verkligen vill leva överlåtna och leva det livet som han verkligen har bestämt för oss. Och just detta att han har bestämt för oss. Det finns gärningar som han har bestämt för att vi ska vandra i. Och jag tycker det är så underbart. För att det står om, när Gud, jag vet inte om han sitter eller hur han gör. Men när han tittar ner på församlingen. Så liksom, så har han den här kompletta bilden som vi saknar. Och så står det att han sätter in lemmarna på det sätt som han har velat. Alltså vi kan tänka ut och tänka, ja men den det kanske är så, den och det skulle, och så vidare. Men han har en plan. Och när vi böjer oss för honom och vi kapitulerar och vi dör bort ifrån oss själva. Och så får vi se helt plötsligt, Herre, ske din vilja. Så som i himmelen, så på jorden. Och när vi ber den bönen och lever det livet, då får vi se att det händer saker runt omkring oss. Oj, oj, oj. Liksom Gud gör saker därför att han är underens Gud. Och om vi liksom vill, vi ber verkligen, ske din vilja Gud. Vi vill inte bygga någon organisation. Vi vill inte liksom sätta igång någon verksamhet. Vi vill inte hålla på med en massa människoverk. Men vi vill att din vilja ska bli förverkligad. Och när hans vilja blir förverkligad, då är det Guds rike som kommer. Och i Guds rike så är det Jesus som är kung. Och det är just detta som då församlingen ska demonstrera.
Det är det som vi som Guds folk ska demonstrera. Så det är därför han inte vill att vi ska bli något slags privatreligiösa som liksom isolerar oss på olika sätt. För det stänger till det här. Det hindrar den planen som han har. Att, om du läser Nya testamentet så ser du gång på gång så står det tillsammans, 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 varandra, varandra, varandra. Det är liksom hela tiden budskapet predikas på ett sånt sätt så att det går knappt att tillämpa om man inte är församlingen. Så att jag bara har känt det här sista veckorna, vi måste verkligen betona det här i den här postmodernistiska tiden med så mycket narcissism och allt möjligt liksom som handlar om självförverkligande och en sån fokusering på jag, mig och mitt. Det är sant att Gud frälser oss individuellt. Det kan inte ske kollektivt. Men han frälser oss individuellt för att han har en plan för oss i gemenskapen. Och där får vi mogna, där får vi växa till, där får de olika gåvorna liksom tjäna. Och därför så brukar jag vara lite så här tjatig ibland, som jag kanske var idag också, att är det någon mer som vill dela någonting? Därför att jag tror att det är så viktigt det här att vi är med och ger det Jesus har gett dig. Därför att det behöver jag höra. Du hör vad jag delar nu. Men vi behöver liksom vara med. Därför att Gud han uppenbarar sig. Alltså. Vi är så katolskt förstörda. Många utav oss. Vi tror att det här med liksom. Ja. Ni vet alltihop det där med hur man skiljer mellan prästerna och lekmännen. Och det. Gud ska tala bara genom de här, att det är den här hierarkin som gäller. Nej, Gud han vill ha mångfalden. Och det vill vi också, eller hur? Vi vill ha den heliga andes mångfald. Och jag har sett det, jag har levt i perioder, ja, som ni vet jag har ett antal år. Och jag har varit med om väckelseperioder och sett liksom vad som sker när den heliga ande bara kommer i församlingen. Och så ser man att det liksom blommar ut. Det fanns någonting där, men så helt plötsligt så bara... Det är som på våren när liksom solen har legat på en vecka eller två. Liksom, så bara det är som en explosion liksom. Och det är det som sker när den heliga ande får komma till. Och det är det vi vill se. Och det är därför vi predikar det. Och jag är så glad för alla de vårtecken som jag ser redan i församlingen. Det börjar hända saker, det börjar röra på sig. Och Herren liksom han bara kommer och ger liv igen. Det som kanske har funnits en tid av torka eller det har på olika sätt varit så att det kanske inte har rört sig så mycket. Så helt plötsligt så bara händer det saker. Halleluja. Halleluja. Och jag känner det för egen del. Man liksom kan gå och helt plötsligt så bara kommer den där salighetskänslan. Det kommer en sån obeskrivlig glädje. Brukar du känna det? Ibland så bara kommer det helt omotiverat. Eller ja, motiverat är det väl. Men helt... Helt plötsligt bara. Så bara kommer det. Oj Jesus! Man blir så salig. Därför att man bara tänker på hans godhet. Och vad han gör. Och vi har så många tacksägelseämnen. Så att det här heliga andeflödet. Oh vad det är viktigt. Och oh vad det är viktigt att vi är med. Och liksom är med både att uppmuntra varandra. Och ibland så behövs det kanske att vi förmanar varandra. Eller att vi hela tiden liksom är rädda om varandra. Och allt detta sker utifrån kärleken. Vi har tagit emot Jesu kärlek. Och därför så älskar vi också varandra. Halleluja. Och jag tänkte på ett bibelord som står i
I Efesierbrevet i det femte kapitlet tror jag det är. Ja, Romarbrevet 12 då hittar ni. Det står så här. Jag kan sluta med det här. Då inläs det här kapitlet på det här sättet. Därför uppmanar jag er, bröder, vid Guds barmhärtighet, eller systrar också, att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Och det här kan ju kännas som att det är ett andligt tal liksom, och det kan vara lite abstrakt kanske, att vadå frambära kroppar som ett levande heligt offer som behagar Gud i andliga gudstjänst. Anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av ert sinne, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott, fullkomligt och behagar honom. Och där kan man ju sätta punkt och vad underbart. Men sen så kommer liksom tillämpningen. Så i resten av det här kapitlet så blir det väldigt praktiskt. Så att detta, liksom att vi frambär oss själva och vi ska pröva vad som är Guds vilja och så vidare. Det är inte bara liksom att vi håller på. Det är ingen flumreligion vi pratar om. Utan det är någonting oerhört liksom praktiskt, som går ut i armar och ben och i hela vår varelse. Och så kommer fortsättningen. I kraft av den nåd jag har fått, säger jag till var och en av er, ha inte högre tankar om er själva ni bör, utan tänk förståndigt efter det mått av tro som Gud har tilldelat var och en. För liksom vi i en enda kropp har många lemmar, och alla lemmar inte samma uppgift, så är vi många, en enda kropp i Kristus, men var för sig så är vi varandras lemmar. Vi är varandras, vi tillhör varandra. Och så står det, vi har olika gåvor. Efter den nåd som jag fått, att profetera i överensstämmelse med tron, att tjäna i vår uppgift, att undervisa i läran, att förmana med uppmuntran och tröst, att dela ut gåvor utan baktankar, att vara hängiven som ledare eller att visa barmhärtighet med glatt hjärta. Älska varandra uppriktigt, avsky det onda, håll fast vid det goda. Var innerligt tillgivna varandra i syskonkärlek. Överträffa varandra i ömsesidig aktning. Alltså här utlyser Paulus en tävling. Överträffa varandra. Ja. Det handlar inte om att springa snabbast, utan det handlar om att liksom bara bjuda över i godhet mot varandra. Överträffa varandra i ömsesidig aktning. Var inte tröga när det gäller nit, var brinnande i anden, känna Herren. Var glada i hoppet, tåliga i lidandet, uthålliga i bönen. Hjälp de heliga med vad de behöver. Var ivriga att visa gästfrihet. Välsigna de som förföljer er. Välsigna och förbanna inte. Gläd er med de som är glada. Gråt med de som gråter. Var eniga med varandra. Tänk inte på det som är högt, utan håll er till det enkla. Var inte självkloka. Löna inte ont med ont. Tänk på det som är gott i alla människors ögon. Håll fred med alla människor så långt det är möjligt och beror på er. Hämnas inte mina älskade, utan ge rum för Guds fred. Det står ju skrivet, min är hämnden. Jag ska utkräva den, säger Herren. Om din fiende är hungrig, ge honom att äta. Om han är törstig, ge honom att dricka. Gör du det, samlar du glödande kol på hans huvud. Låt inte besegras av det onda, utan besegra det onda med det goda. Yes. Så att här ser vi vad praktiskt det blev. Det var ju en massa olika saker här som Gud ville se skulle ske utav det här, när vi prövar vad som är gott, välbagligt och fullkomligt för Gud. Vi ska inte behålla det på det här liksom abstrakta planen, utan vi ska låta det bli konkret. Och först så blir det en
vad ska vi säga, någonting som vi själva liksom blir överbevisade om. Och sen så är det någonting som visar sig när vi lever ut det här livet. Halleluja! Och så kommer de att säga om oss som de sa, de första kristna, när de tittar på dem, liksom världen där utanför, så sa de: se hur de älskar varandra. Halleluja. Så Gud har en tanke med sin församling som är någonting långt mycket mer än allt det som vi kan se av föreningsliv och frimärksklubbar och frimurar och allt vad det är för någonting. Gud har en fantastisk plan med sin församling. Han vill demonstrera sin vishet. Han vill demonstrera sin vishet inför hela andevärlden, men också för hela mänskligheten. Genom församlingen. Så låt oss ta vara på församlingen. Låt oss vårda oss om församlingen. Låt oss vara med och bidra med det som liksom Gud har gett till oss. Att var och en ger in av det som Gud har gett specifikt till oss allesammans. Upplever väldigt starkt att det finns ett litet lock här av människofruktan. Det finns en dämpning, det finns en sordin över din ande. Du kan få tala ut namnet Jesus. Du ska få tala och du ska få vittna om honom. När jag satt på jobbet på kriminalvården så var det en kollega. Och hon kom in, och jag vet ju att de här personalen behöver Jesus lika mycket som klienterna, fast det fattar de inte. De är precis lika fallna. Det finns inga grader, utan vi är 100% fallna, inte 75%, utan 100%. Och Jesus frälser till 100%. Och när vi satt där och pratade, och innan jag kände mig lite sådär, va, så kom hon in, va, och så kommer den där öppningen, man känner bara: åh, det ska bara fram. Det trycker på insidan. Det kan vi inte dämpa.
Vi måste få fram det. Och så säger jag så här, ja, men hur är det med dig, Göran? Du vet ju hur jag blev frälst. Jag kunde varit här bland de här killarna. Jag söp, jag knarkade, jag var kriminell, jag slogs. Jag levde ett liv som var allt annat än välbehagligt för Herren. Men, ja, men det, då har du bytt ut då din tro då mot frälst. Jag har inte bytt ut någonting. Jag har fått ett nytt liv. Han talade till mig. Han sa en mening till mig. Du förstår, det är sån sprängkraft. Du vet, vi kan inte närma oss Guds härlighet. Den transformeras genom Jesus. Vi kan inte gå direkt till en kraftcentral och hämta kraft. Vi förintas. Därför har kraften transformerats genom Jesus, människan, till dig och till mig. Så att vi ska kunna få uppleva, så att jag sa, det räcker med ett ord, en mening från den levande guden. Så bryter han. Och det gjorde han i mitt liv. Han bröt. Han sa, Göran, nu ska du bli nykter. Och jag blev nykter. Och det fick jag säga där. Och jag tänkte, nu säger jag på ren svenska, jag skiter fullkomligt i era bestämmelser. Alltså, HBTQ-certifieringar, och vi ska vara så fina och det ska vara så luddiga. Och Vi kan inte bryta den onda cirkeln inom kriminalvården annat än genom Jesus, sa jag. Vi kan hålla på med våra program, vi kan hålla på och vara förstående och lägga huvudet på sned och vara så där socialterapeutiskt lite goa så. Men vi behöver leverera evangelium till människor. Nu är din stund att höja din röst. Nu är din stund att säga något om Jesus. Kosta vad det kostar om du vill. Håll inte tillbaka någonting. Håll inte tillbaka någonting. Jag tror att Herren kallar oss ut. Herren kallar oss ut i frihet. Och du har talat med sista tiden. Det är friheten. Friheten har ett namn. Och det är Jesus. Du och jag är fria. Förstår vi vad det innebär? Så kom fram och ta emot förbön. Det är viktigt. Du kanske känner dig ledsen och trött och liksom tappat lite av det här. Då ska vi be, då ska vi hjälpa varandra. Då ska vi lägga händerna på dig och så ska vi be för dig. Att han ser till dig, hans namn är en salva in i ditt liv. Han ser dig. Vi har inte en överste präst som inte känner medlidande med oss. Han har varit människa. Han vet hur du och jag har det. Och han vet hur han ska möta dig och mig.